Nå kommer du til å gå glipp av den rysere runde.
Inte så att hon var sol och märkligt. Utan där. Den är min. Skål. Så var någon rätta dig i tajma. Är vi där då? Så är det kanske så här då? Ja. Det är mycket så då. Så eländigt. Har du sagt? Marcus, upp på berget. Han har ju sett. Nästan. Den har egentligen nästan. Du har det i grejstyrbilen, tror jag. Ja.
69. Nei, 85.
Men herregud. 69. Varför har ni nått fram under lönning? Varför? Jag vill inte köpa så mycket.